Hej, jag heter Kristoffer och jag är församlingsassistent här i Täby församling. Jag ska berätta lite om studiebesök som du kan göra med din klass i någon av våra kyrkor. Kanske visste du redan att du kan göra ett gratis studiebesök eller har hört något, men om du inte visste det så ska jag berätta lite mer om det nu. Täby församling erbjuder gratis studiebesök för skolklasser och församlingen har 5 kyrkor och alla med olika stilar. Vi skräddarsyr naturligtvis studiebesöken efter era behov, var ni befinner er i läroplanen och vårt mål är att väcka barnens intresse till att vilja lära sig mer. Alla 5 kyrkorna är öppna för studiebesök, men den som kanske ändå är bäst lämpad är Täby kyrka och det är den kyrkan vi befinner oss i. Täby kyrka är en medeltidskyrka från 1200-talet och en viktig del av Täbys kulturarv. De många kalkmålningarna som finns inne i kyrkan är målade av Albertus Pictor på 1400-talet. Och speglar olika bibliska händelser. Runt omkring kyrkan finns det spår av tidigare civilisationer, såsom en runsten från vikingatiden till exempel. Som jag sa tidigare, skräddarsyr vi besöken efter era behov. Förskoleklasser till exempel. Där berättar vi om kyrkans historia på ett levande sätt som ger barnen chans att lyssna, ställa frågor och komma med egna tankar och funderingar kring det de fått höra. Vi tar också i akt vilken tid på året där ni vill göra ett skolbesök. Kanske ni diskuterar i klassen varför firar man jul, varför firar vi påsk, och då är det alldeles utmärkt att boka in ett studiebesök hos oss här i Täby församling. Vi tittar också på målningarna i taket förstås, som jag pratade om tidigare. Och de ser man allra bäst här uppe från körläktaren. Ja, som ni ser finns det väldigt mycket olika saker man kan göra under ett studiebesök i kyrkan. Och har en klass som skulle vara intresserad av att komma hit, tveka inte på att höra av dig till mig. Jag besvarar alla frågor du har inför ett besök. Kan man komma på olika tider? Kan man äta matsäck? Ingen fara, vi ordnar det. Kontaktuppgifterna hittar du här nere. Och tack för att du tittade. Hej då!